Se mot fanan! Mot fanan rätta ut! Utåt! I arm! Kör! Färdigt! Kör! Ladda! Kör! Vila! Kör! Manöverprogram! Marsch framåt! Twister! Avdelning!
färdig! Där! Lägg av! Avdelning! Halt! Höger! Om! Go!
Tuck, tuck. Jag har hört att du skulle få pris som bästa. Det var bästa soldat i Sverige, va? Ja. Sveriges bästa soldat. Ja, Sveriges effektivaste. Genomförandet igår, det gick alldeles utmärkt. Och det är väl som det ska vara. Det är lite missar vid repetitioner, men det är därför man repar. Och det var ett perfekt genomförande.